Vi fortsätter på inslaget desserttema tycker jag. En panna cotta är jättelätt att göra därför att det är egentligen bara grädde med smaksättning och gelatin. Låt oss kalla det här för en försmak av julen dessert. Det här är en saffrans panna cotta. Jag vet att jag sa tidigare att det är väldigt svårt att göra någonting där saffran, det blir för mycket saffranssmak. Panna cottan är ju lite sådär att man får vara lite varsam ändå. I den här ska man ha i 0,5 gram saffran och jag skulle inte rekommendera att man har i så värst mycket mer om man inte balanserar det med ytterligare någon smak, därför att annars är risken att det blir lite väl mycket. Panna cotta, det är ju egentligen bara grädde med någon form av smaksättning och gelatin i som gör att den blir fast. Men det går att laborera med den på en mängd olika sätt. Den här är ju svår att misslyckas med för saffranet passar så bra ihop med grädden. Men det är ju också viktigt att man har någonting mer där som gör att den blir lite lättare, lite fräschare, lite har något krisp. Och det ska vi förstås fixa också. Hur som helst, så här gör man den. Det här, det är en skål med kallt vatten. I det så lägger jag i ett sånt här gelatinblad. Och sen tar jag ytterligare ett. Och så bryter jag av ungefär en tredjedel. Alltså det här är en sån vansinnigt liten detalj, men jag tycker att har man i 2 gelatinblad i det här, då blir panna cottan lite för fast. Den ska inte vara studsig. Nu får de här bladen ligga här i och mjukna, och det är alltså 1 2/3 blad. Och så får de ligga här mjukna och sen ska vi ta upp dem om ett tag. Det här är en kastrull. I den har vi i 3 deciliter vispgrädde. Funkar det med laktosfri grädde? Självklart! Funkar det med kaffegrädde eller matlagningsgrädde? Nej, gud nej! Full fat or not at all. Det här är 0,5 deciliter strösocker. Kan man söta med annat? Ja, absolut. Agavesirap och honung är också jättegott att ha i. Det som är så kul med panna cotta är att det går att smaksätta med så väldigt mycket olika saker. Men nu är det ju ändå snart juletider. Och vad passar med då bättre än just en saffrans panna cotta? Så i med 0,5 gram saffran. Det här är en halv vaniljstång som jag har skurit längs med. Så den öppnar sig och så lägger vi den i. Har man ingen vaniljstång, då går det jättebra att ha i vaniljpulver. Då brukar jag rekommendera 1-2 kryddmått om man har liksom ett riktigt vaniljpulver. Sen rör vi om det här lite. Och det gör vi mest därför att sockret inte ska lägga sig på botten. Och när man sen värmer upp det här så smälter sockret och blir som en karamell. Utan vi löser sockret lite. Här kan man ju nu välja om man vill smaksätta det lite till. Man behöver absolut inte göra det, men jag tycker att det är väldigt trevligt. Så jag har i typ en tesked utav den här marinerade saffranen. Det är alltså saffran som har legat i mörk rom och gottat till sig. Då får vi lite romsmak i den här också, men det tycker jag bara är trevligt. Så där, nu ställer jag här på spisen. Det ska inte koka, men det ska sjuda. Rör om det lite ibland och hetta upp det. Inte liksom på 9 på en 10-gradig skala, utan gå kanske på 7. Så att det tar lite tid, men man inte riskerar att bränna något. Här har vi det rykande hett. Då tar vi upp vaniljstången. Och varför ska den vara het? Ja, det är ju inte för att den måste liksom koka av någon form av sanitära skäl. Utan det är för att man ska kunna smälta i gelatinet. Och det har jag tagit upp nu i det här vattenbadet. Och så har jag kramat ur lite vatten och så lägger jag i gelatinet här i. Och så rör jag det här så att det löser sig. Så, nu är gelatinet löst. Så smakar vi av det. Är det så att det behövs lite mer socker? Oho, perfekt! Nu får den här stå och svalna lite. Och det, skälet till det är att om vi häller upp den i glasen nu, då kommer vaniljkornen direkt att sjunka ner till botten och saffranet kommer att samlas upp på ytan. Och det är kul om den får sprida sig lite, så låt den stå en 20 minuter ungefär och sen så ska vi hälla upp den. Gör nu inte för stora panna cottor. Det här receptet, det räcker till en 4-6 personer utan problem. Det är ju väldigt mycket grädde i de här, så man vill inte att det ska liksom bli för mäktigt. De här glasen, det är från danska Hej. Jag kan lägga en länk till dem i beskrivningen om ni är sugna på likadana. De är ljuvliga att servera lite förrätt eller dessert i så här. Ser ni hur lite jag har i? Bara någon centimeter. Man vill att gästerna ska äta så att de känner, oj vad gott det var. Och sen ska de sukta efter mer. Då har man liksom, då är det perfekt. Sådär då, nu åker de här in i kylen. Och där kan de gott stå över natten om man ska servera det här imorgon. Eller i alla fall så länge de behöver för att stelna. Och när de sen har stelnat och precis när vi serverar dem, då ska vi piffa till dem lite, om man så vill. Det här, det är ju lite helt vanliga sötmandlar som jag har delat. Lagt dem i en stekpanna, där i min älskade lilla Scanpan CTX-panna. Och så har jag satt den på 7 på en 10-gradig skala. Och nu börjar de rostas lite, och då häller jag på lite socker. Nu ska det här sockret smälta till en karamell, och sen ska vi röra runt det, och så får vi liksom karamelliserade mandlar. Det är ju vansinnigt gott till. Nu ser man att det börjar bildas karamell. Då ska vi hälla upp det här på en bit
bakplåtspapper. När karamellen är liksom så här mörk, då häller man ut dem på ett papper. Och sen kan man bryta ut. Nu ser ni att jag överdimensionerade lite sockermängden, men bryter loss ett gäng. Behöver ju inte ha mer egentligen än så här. Det här är ungefär så mycket som kommer behövas till de här fyra portionerna. Så där, nu har panna cottan stelnat. Det är dags att servera den. Nu är den här ganska söt, den är ganska fet. Och vad behöver vi då? Vi behöver någonting för att friska upp den lite. Det passar hallon väldigt bra till. Här har vi lite färska hallon. Och sen vad jag har på, det är de här kanderade nötterna. Och de har jag delat en gång till. För vad det gör då, det är att man får lite sån här okanderad yta som lyser upp lite. Och sen så, ja, det gör bara att det ser lite trevligt ut. Och de här nötterna, de är ju bra därför att de ger lite tuggmotstånd. De ger lite så här crunch, vilket är väldigt trevligt. Och då blir panna cottan ganska mycket fräschare. Ja, sådär. Då var den klar, redo att serveras. Skulle det vara så att man har tillgång till silikonformar som man använder för att göra desserter av olika slag, då är det jättetrevligt att gjuta de här i en sån här silikonform, stoppa in i frysen. Och när den är fryst då tar man ur uniformen och så kan man få den som liksom halvsfärer eller ja, vad man nu tycker är bra och snyggt. Men att servera i glas, det funkar ju alltid. Nu ska jag ta prova det här. Först tar vi bara panna cottan. Det är viktigt att det inte blir för mycket gelatin. Den ska liksom inte vara, det ska inte vara en cola liksom. Den ska vara krämig och mjuk. Ah, något så vansinnigt gott. Det här blir verkligen fantastiskt. Just den här kolasmaken som det blir utav de kanderade nötterna. Och så fräschören ifrån hallonen tillsammans med saffranet. Ah. Tyckte det här var kul. Vill se mer enkla men väldigt goda desserter, tryck jättegärna på like. Har du några tips på andra grejer jag borde göra filmer på, skriv jättegärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar, så gör det.